9-81! Oj! Den lägsta jag ser. Vi förlorar ju mer än vad vi vinner på det här gamet ju. Fan. Ja. Det kan man tänka. Undra om det är någon som har 100. Vad fan ska man köra då för något? Ja, något ghost. Alla är så jävla dåliga. Oj! Vilken är bäst? Jag. Va? Jag är bäst. Men vilken är bäst? Det vet den inte. Det är icke det. Forsaken då. Ja men, kör den. Gör det. Va? Vad du än gör, läcker aldrig i alla fall. Jag. Vad har du än gör? Vad du än fucking läcker inte. Nej, Easy Games. Easy Lives. Läcker inte. Easy Lives. Stocken som heter vi. Nej, Stoken. Morby. Fan, jag har inte hört någon från Rasmus på ett tag. Han slider ju bara. Han slider. Dundrock, hur fan är det? Vad bygger ni då? Helvete vad du bygger. Vem? Du. Vad då bygger? Ja, en Nightmare och tre jävla skelett. Skelettare? Ja, vad är det då? Så. Skicka en jävla snigel åt mig. Det är fint. Oj, det kanske borde jag. Jag borde också ha gjort. Det är bättre att spara till 50 och skicka. Skicka runda 3. What the fuck? Vänta nu, jag möter orange. Eller jag skickar på orange. Han har byggt en... Ja, du skickar på den. En tankavisering har byggt. Om du håller tab så ser du längst ner vem du skickar till. Var du längst ner? Om du håller i en tab och sen längst ner ser du en färg. Ja, det. Abuse it. Vad fan var det? F10. Ja. Easy peasy. Lemon squicy. Ni har ju köpt workers as well. Ja men det. När köpte ni den? Runda 1. Oj! Var det någon som läckte som ett jävla sol? Ja, någon som har läckt som snus. Är det han med 900? Jag vet inte. Det är ju någon i vårt lag han. Ja. Det är deras lag som hade 900. Ja. Var han som läckte? Han läckte. What the fuck? Lag. Han med blomman. Jag kanske läcker nu. Ja. Vadå då? Fan, går du för worken nu? The fuck? Jag är greedy som fan. Tycker vi inte om. Jag fick en fender. Oj. Kommer definitivt läcka. What? Hur fan läcker jag? Vänta nu. Var det möjligt? Fienden mope. Jag fattar inte riktigt hur jag ska kunna läcka. Alltså vad gör ni? Jag ska inte kunna läcka den waven. Okej. Vadå? Du tar ju det där lätt. Tror du blomma? Ja, fan. Inte jag blomma. Nej, men du och blomma. Du
Det är en jävla nightmare i OP. Han bara fläser ner dem. Easy peasy. Det var riktigt illa. Tycker vi inte om. Mm. Båda de här. Vi kan inte läcka de här. Men alltså det blir så jävla svårt i sist. Alltså i slutet. Ja. Kör ni workers nu eller? Nej. Jag körde worker tidigt så jag kör inte det. Nu kör jag en worker. Korbock. Kvitta också. Jag hann inte fucking skicka. Nu fuckas hela mitt skit bara för jag hann inte skicka. Samma här. Vadå? När var det man skulle skicka? Var det nu? Fan! Nu, allting fuck. Jag kan inte göra någonting nu på grund av det. Är det nu man ska skicka? Eller var det när rundan var igång? Det är så jävla ruttet alltså. Janko. Men vad fan ska jag göra? Jag skulle ha skickat innan jag fick den här bonusen. Ja, jag hann inte ens göra någonting. Ja, jag läcker. Fan också. Det är exakt samma som förra gången. Bara för jag... Jag kommer läcka hela waven. Jag läcker allting. Jag kommer också läcka. Jag tror inte jag ska komma få dö på nå. Allting kommer att gå igenom. Det är några bullshit. Ja, chefen kommer att gå igenom för mig. Tror jag. Kanske. Nej, jag kommer ju läcka massa av mig. Läcker de någonting? Jo. Ja. Men hörru, när var det man skulle skicka helst? Var det nu man skulle skicka? Skicka för Inko. Eller? Skicka för Inko. Håller den här wave. Jag läcker här så vet jag inte hur det ens är möjligt. Den här kommer jag läcka. Fick du någon jävla drake på mig? Dragon Turtle. Mm. That's wrong. Du måste skaffa dig en Dark Mage alltså. Va? Du måste ha en Dark Mage. Vad är det? Uppgradering av den lilla. Skeletten. Ja, men jag tog några jävla bågskyttar istället. De är skräp. Ja, de är inte så jävla bra. Dark Mage är mycket bättre. Men jag visste inte. Speciellt om du kör Nightmare. Men alltså, jag har inte spelat alls. Nej. Jag säger det nu. Så du vet det i framtiden. Så egentligen så säljer jag bort mina såna där då? Nej. Det är inte värt att sälja. Jag förlorar bara så guld på. Fan, jag har ingen koll om man skickade förra rundan eller inte. Jag fick inget på mig förra rundan. Jag fick.
Nu skickar jag Du kommer förmodligen läcka den här rundan, men det är som det är. Du fick de en jävla turtle. En dinta fick jag på mig. Jag fick en dinta nu. Dinta klarar jag av. Hoppas jag. Och läcka som snust. Jag kommer också läcka. Nej, jag kommer inte läcka. Jag fick en jävla drake igen på mig. Men det kanske inte läcker. Nej, läcker inte. Men vad är det de här magen gör ens? Jag tar det. Jag med... Ja. Ja, det såg jag nu fan. Jag tänkte, vad fan var det? Jävla snabb. Ja. Snabb, min stora boss slog. Va? Ge henne till Nightmare så slår hon fort som fan. Alltså jag har tre workers alltså. Det ligger långt. Dino igen. Det spelar inte så stor roll. Bara du håller så du har rätt fighter value så går det rätt så bra. Eller vet du vad attack speed jag har? Alltså jävla vad bra de där var. Ja. Nu ska jag köpa en worker. Jag skulle vilja köpa en worker, men det kommer aldrig gå. Jag måste köpa en tank. Vad är som med mot tanksidan? Kollar man bara det på HP eller? Det står typ antingen är det impact eller så är det fortified. Tanky melee fighter. Ja, summon chaos hound. Den kanske är bra. Tror jag kommer läcka lite den här runden. Om jag får... Han borde inte skicka, eller jag... Han borde inte skicka något... Inte mycket eller vad? Skickar han för 100 igen, då kommer jag läcka. Skicka en drak-turtle, jag kommer nog läcka lite, tror jag. En blistard. Fan, vi två fetingfåglar. Men de tar ju ingenting mot de här, det är det som är problemet. Då fan, du har det då. Tveksamt. Du är dina feta kvar. De tar ingen damage mot mig. Du klarar easy peasy. Ja, tackar den god. Man tackar dig. Tack för dig. Jag får hoppas på att det här gick. Jag skulle ju haft en sådan där jävla. Nej, det här blir jävla exakt för mig om jag kommer klara det här. Det här blir tveksamt alltså. Samma här. High damage, medium range fighter. Jävla piss att jag skulle köpa en jävla. Han skickade inget på mig så det. Han skickade en lissa. Då ska det vara en jävla hora skicka mig. Ja, den här chefen kommer jag typ läcka. Vad snackar du om? Den är nästan död. Nej.
Jo, för du vevar ju. Är det inte du som är ljusblå bredvid mig? Jo, den är ju för fan nästan död. Han har bara oh. Dark Magicians kvar, de har ju ingen damage på. Ett HP! Ett HP! Rippingen. Hår. Fan, jag tog ju ändå en tank ändå. Powerbringer skulle du ha, tror jag. De är jävligt bra. Fan, jag tog ju en jävla... Typ två Harbringers är bra mot runa 10 när du kör för sig, tror jag. Det är väl det man ska sträva efter. Harbringer. Mm. Harbringer? Vilken är det? Feta myxen. Ja, men det är ju den jag hade. Men du ska ha två sådana. Jaha. Uppgraderingen skulle du nästan ha med. Ja, men det är uppgraderingen. Jag uppgraderade en. Två sådana uppgraderade ska man ha. Jag vet inte vad de heter. Två uppgraderade Harbringers. Jag vet inte om uppgraderingen heter Harbringer. Gör du inte det? Jag vet inte. Kom inte ihåg. Att jag kommer klara den här. Jag ligger för långt efter redan. Mm, sparar de det? Jag fick inget för runda 10. Jag fick inget för runda 11. Hur länge ska de spara? Är du feting då? Ja, det är nog feting på 12. Så jävla vad de här skadar alltså. Inte be a worker så här, för då blir man avriden sen när de skickar. Mm. Jag fick då ingen den här runden. Nej, de kommer nog feting skicka runda 13 eller 12. Så är det nu man ska skicka egentligen? Men då kommer det till om, nästa om runda. Om vi inte ska spara. Du vill bara skicka för inkomma inte. Skicka på den här. Ja, jag skickade nu i alla fall. Jag måste nog ha en sån nu. Eller ska jag köpa en sån igen? Jag har inte råd med det jag skulle ha. Kan nog köpa en sån den här rundan. Butcher, Weller. Den här är ju jävligt bra egentligen. Butchen och uppgraderingen av Butchen, de aurasen stackar. Du ska ha en Butcher och en uppgradering. Ja, de sparar till 13 alltså. Jag har köpt en snigel bara. Ja, jag skickar den här runda. Nu sparar vi till 14. Ja. Eller 15. Ja, det är antingen eller. Det är bara väldigt. Killerslag, vad är det? Det värsta är att jag kan så länge de inte skickar så kan vi inte köpa workers. Han ligger på 9 workers redan. Vem? I vårt lag. Jag tror han köpte worker den här runden till och med, jag vet inte varför. Jag köpte en worker nu. Fast det var ju för att jag hade så mycket pengar. Han lyssnar inte heller. Säg att du ska spara till 14 så köper han nu. Skit i honom. Han får inte vara med. Han får inte. Men jag tar en butcher då. Det är väl ganska vettigt. Att man får lifestyle. Ja. Kan jag uppdatera han direkt? Nej, det kunde jag fan inte. Kan jag uppdatera han? Nej.
Åh jävlar, jag kommer ju aldrig klara den här waven. Åh nej! Den här waven, det är nog ingen som klarar vår, den här waven. Jag fick också 400 på mig. Det är nog ingen av oss som klarar den här. Ja men, jag märkte ju att jag lägger alldeles för långt ner. Eller ska jag klara den här ändå alltså? Jag fick fan 400 på mig, jag klarar den ändå tror jag. Jag tror jag klarar min... Det är på grund av att jag, skiter och köper workers. Ja men jag har ju sparat. Jag går, för en, jag går för en worker den här rundan. Ja men som jag klarar. Ni klarar det. Ja. Men vi kommer nog inte kunna defenda alla de här. Eller ska vi spara till 15 alltså? Ska vi spara till 15? Ja vi sparar till 15. Fyra ögon. Får de in damage för boss? Ja men. Jag kommer få in det. Det är ju typ GG. Jaha, han vill skicka nu den idioten. Vill skicka nu? Vet ni varför? Vad ska, jag skicka nu? Jo. Jag har inte råd att skicka så jävla mycket. Nej, jag tycker vi ska vänta. Han har redan skickat, så vi måste liksom köra med honom. Ja, då skickar jag då. Jävla fett. Herregud. Jag har nog tillräckligt för att klara den här waven tror jag. Vad är det för några jävlar? Ja just det, pussis. Nej det är inte alls. Alltså jag kommer aldrig ha, jag kommer aldrig klara den här waven. 100 skickan på mig. Jag skickar ingenting på mig. Alltså den här var easy peasy. Jag måste använda allt mitt guld nästa. Jag kan inte köpa work. Två stycken släpper igenom. Min släppte inte. En av våra släppte. Alltså jag har inga workers alltså. Jag har 6 stycken. Jag har bara 7. Måste du? 2-9 ska jag ha nu. Till nästa. Och jag har 2-3. Bara pumpa upp sig. Va? Han köper alltså. Han, utan att säga någonting köper jag skit i honom nu alltså. Så jag har ingen aning vad som, vad som är smartast för mig att göra. Fan. Ska man köra uppgraderingar folk med? Är det nog bättre att köpa en sån? Jag har 2,9 i alla fall. Det borde... 2,9 ja. 2650. Så det här är ju typ GG för mig. Jag tror en mål om packledare skickar han på mig. Jag fick på en dragon. Då skickar han kraken åt mig. Tror jag. Nej. Är det där en chef eller? Ja det är en chef. Och jag har inte ens fått något damage på chefen. Det är det som är bra med Forsaken och spåna en jävla massa ads. Ja. Jag klarar av det i alla fall. Mm. Ja, jag har släppt igenom mitt. Så hur klarar ni er så bra? För jag ligger på rätt fighter value. Jag ligger för oss. Jag förstår inte hur ni kan ändå. Nu kommer jag ju som varje gång släppa igenom.
Men nej, ni bara spöar dem ju. Ja. Glöm inte skicka. Mm. Ska vi skicka nu? Det är typ ingenting att skicka ens. Han vi har med oss är värdelös alltså. Han är brutaliserad. Men han är ju jätt... Han kör bara på inkop. Han är brutal igen, han vet inte vad han ska skicka för någonting igen. Riktigt gör det med huvudet han. Jag ligger i fas eller? Två... Ja. Jag ligger 100 över, ifall hon skickar något. Hyfsat. Hoppas han tappar mig. Ja, jag ligger 300 minus, ja. Jag fick ingenting på mig alls. En dinta fick jag. Den här kommer jag. Jag vet inte. Fan, jag fick väl knappt någonting på mig. Jag läcker nästan. Nej, det gör jag inte förresten. Jag läcker nästan. Så den här var inget problem för mig. Du fick väl ingen sand på det, vänta. Nej. Fick du det? De läckte 4 ögon. Ja, jag fick lite. Fan vad de läckte, jävla. Vi skickar 18 om vi inte dör nästa. Ja. Det här är ju geg. Nej, det är inte. Nej. Eller... Nej, det är långt ifrån geg. Fyra ögat där och... De kommer väl ta ner till 60%. Ja. Eller 50. Vi får lite... Extra gul. Oj. Jag ska bygga lite disciplines tror jag. Ska vi skicka nu eller? Någonting. Nej. Nästa. Ja, jag har bara problem och... För nu kommer de skicka tror jag. Ja, det kommer de. Jag ligger. Det kommer en mål och en hermit. Det ska nog inte vara så jättefarligt kanske. Jag vet inte. Jag kan klara av detta. Kanske klara av det. Jag kommer aldrig klara av det här. Nej, fan jag kommer inte klara av det. Jo, jag har det här i sig. Det är bara du som klarar. Bara du som klarar. Ska vi skicka? Ska vi skicka ett fyröga kanske nu? Är det lika bra kanske? Om vi inte dör. Ja, vi dör då. Vad tror fan? Nej, det är vi inte. Jo, det är vi. Vi dör. Nästan. Jag kan aldrig bedöma. Men vi borde vara döda. Ah, det är nog precis att vi överlever. Glöm inte skicka så. Vänta på ett fyröga då.
Men jag hinner inte med det. Jag rushade inkommande alltså. Fan, ska jag köpa damage eller ska jag köpa tanks? Ja, jag måste typ köpa tanks. Fan, tufft alltså. Det här kommer bli tufft. Ja, det kommer det bli. Alltså, jag är 4700 är den här på. Och jag är på 4100. Så det är helt jävla omöjligt att jag ska kunna klara av. Jag fick en dint, en packlig. Det här kommer definitivt läcka. Vad läcker. Jag läckte två. Oj! Jag läckte det för ingenting. Vem är han till mitt höger? Snubben vi har med oss. Han har ju svinbra mot dem där. Nästa är ju helt. Va? Men jag fick sen på mig nu, inte så mycket då. De läckte ju också. Jag fick 300 sen. Skickar 120, enda hoppet. Jag tror fan vi måste skicka nästa. Spelar ingen roll. Skicka. Vi kommer förlora nästa. Vi kommer inte kunna hålla. Jag förlorar ändå. Ja, så det bara... Ja, vi ser med det, men inte skicka. Ja. Ja, kul att jag kan inte uppgradera någon mer. Att jag inte nog med jävla kristallen när jag skickade. Måste kolla. Där är jag, lilla jag. Jag har ingenting, för fan. Vad är det där jag... Jag kommer läcka oavsett den här. Jag också. Det kommer liksom, det är egen. En shaman. Över. Jag fick en sån här dröm, ja. En dröm. Det var close game ändå. Det handlar om vem som kan hålla längst. Ja, jag har då läckt mina. Han läckte. Ville läckte. Vi har mindre hopp än dem, så det är GG. Var den som dör först. Alla läckte. Ja, vi är död. Det är ju verkligen. Hade vi hållit lite längre, hade vi klarat. Ja, jag tyckte jag håller rätt så länge då. Det hjälpte inte. Jag höll då inte länge. Sjukt jävla svårt att spela. Fan vad workers de hade köpt. Jag kunde typ inte köpa workers i slutet alls.